Vad kul att du vill veta mer om styrelsens roll och ansvar. Jag heter Alexander och är företagsrådgivare på Companion. I den här videon så kommer du att lära dig grunderna i styrelsearbetet och den juridik som omfattar det, oavsett företagsform. Styrelsen väljs av stämman på den tid som stadgarna eller bolagsordningen föreskriver. Styrelsen är kollektivt ansvarig och företräder företaget, förvaltar dess angelägenheter, tecknar firman Svara för organisation samt att den är utformad så att bokföring, ägandeförhållanden och företagets ekonomi kontrolleras på ett betryggande sätt. Utöver detta ansvarar styrelsen för att årsredovisningen upprättas, att kalla till stämma, har ansvar för arbetsmiljön och att tillsätta och avsätta verkställande direktör, också kallad VD. Om vissa uppgifter delegeras till en eller flera av styrelsens ledamöter eller till andra, till exempel VDn, ska styrelsen löpande kontrollera om delegationen kan upprätthållas. Styrelsens medlemmar kan bli personligt skadeståndsskyldiga om det bryter mot lagen eller motarbetar organisationens intresse. Observera att styrelsen arbetar strategiskt och inte operativt med företagets verksamhet. Styrelsens roller. Ordförande. Inom styrelsen ska en av ledamöterna vara ordförande. Verkställande direktören får inte vara ordförande. Ordföranden ska leda styrelsens arbete, kalla till styrelsemöten, ansvara för att protokoll förs och under mötet följa upp att beslut verkställs. Det går även att utse en eller flera vice ordföranden. Och det är för styrelsen möjligt att inom sig utse ytterligare roller bland ledamöterna vilka ansvar dessa roller har, ja, det bör framgå i styrelsens arbetsordning. Här är exempel på några av de vanliga rollerna. Kassör Kassören ansvarar för att företagets ekonomi innefattande rutiner, bokföring, bokslut, strategi och uppföljning. Kassören kan till exempel under styrelsemöten föredra om företagets ekonomi i relation till budget samt följa upp att ekonomiska rutiner finns på plats och efterlevs. Sekreterare. Sekreteraren ansvarar vanligen för att protokoll förs på styrelsens möten samt att dessa protokoll är justerade, undertecknade och arkiverade. Sekreteraren kan även ansvara för att samordna verksamhetsberättelsen, förbereda sammanträden och följa upp beslut. Övriga roller. Utöver de redan nämnda rollerna, ja, då är det för styrelsen möjligt att skapa ytterligare roller som till exempel kommunikationsansvarig, personalansvarig, miljöansvarig eller vad ni själva finner passande. Och Det är också möjligt för styrelsen att utse en grupp av ledamöter som tillsammans bildar ett arbetsutskott. Utskottet får ett specifikt uppdrag av styrelsen, vilket tydligt ska framgå från det protokollet där utskottet formades. I och med uppdraget så kan även beslutsrätt delegeras till arbetsutskottet. Och behöver styrelsen specifik kunskap under ett möte, ja, då är det fullt möjligt att styrelsemötet adjungerar, det vill säga bjuder in en utomstående person. Den adjungerade personen har i allmänhet inte rösträtt. För att styrelsen ska vara beslutsmässig så behöver minst hälften av de valda ledamöterna medverka på mötet. Om en ordinarie ledamot inte kan närvara under ett möte, ja då kan en suppleant inträda. En suppleant kan utses på organisationens stämma och träder in som ordinarie ledamot vid till exempel sjukfall. Verkställande direktör. Styrelsen får utse en verkställande direktör att delegera uppgifter till, men ni ansvarar själva för att dessa uppgifter utförs. Vilka uppgifter som delegeras samt beslutsrätten för dessa. Ja, det bör framgå av styrelsens arbetsordning. Den verkställande direktören får alltid företräda företaget och teckna dess firma när det gäller uppgifter som hen ska sköta. Rutiner för styrelsen. Arbetsordning. Arbetsordningen föreskriver styrelsens rutiner för styrelsemöten, stämmor, uppföljning med mera samt delegationsordning och beslut för VD. Att upprätta en arbetsordning för styrelsen, ja, det är inte ett formellt krav, men det rekommenderas starkt. Här kommer exempel på innehåll i en arbetsordning. Rutiner för kallelse till styrelsemöten. Vanligtvis brukar ordförande kalla till mötet i god tid, skicka ut föregående protokoll och bakgrundsinformation som ledamöterna behöver för att kunna fatta välgrundade beslut. Vid styrelsemöten så ska protokoll föras, justeras och undertecknas av ledamot samt ordförande. Exempel på punkter under ett styrelsemöte. Mötesformalia. Godkännande av dagordning, val av ordförande, sekreterare och justeringsperson. Genomgång av föregående mötesprotokoll. Rapporter, utsända eller föredragning. Uppföljning av verksamhet och budget. Personalfrågor, administrativa rutinfrågor, övriga frågor och datum för kommande sammanträde. Årsplanering. För att underlätta styrelsens arbete och utforma rutiner så bör styrelsen besluta om en årsplanering som ska framgå i arbetsordningen. Årsplaneringen kan innehålla konstatering, det vill säga styrelsens bildande, Beslut om datum för samtliga styrelsemöten. Kvartalvis rapportering och avstämning mot verksamhetsplan och budget. Beslut om budget för kommande år. Årligt strategi och visionsmöte. Förberedelser inför företagets stämma. Årsbokslut och analys. Om det är så att ni vill ha stöd i att utforma er arbetsordning eller vill veta mer om styrelsens ansvar och roller vi på Companion erbjuder utbildningar och specialanpassade program för er som vill lära er mer och utveckla er organisation inom allt ifrån kommunikation och mötestekniker till ekonomistyrning och styrelsearbete. Tack för att du har tittat! På vår hemsida så kan du läsa mer och ladda ner mallar som underlättar ert styrelsearbete. Lycka till! Och glöm inte att fira era framgångar. Det är roligt att driva företag tillsammans. Och vill du lära dig mer om att starta företag tillsammans? Ja, titta då på några av våra andra videos. Vi ses! De är här.